Amen. Varmt välkomna rakt in i vloggen. Vi är och hälsar på hos Emil och Andrea. Emil, mer känd som Heaton. Emil Heaton Kristensen, som är en av Sveriges mest framgångsrika e-sportare. Välkommen till Nyhetsmorgon, Emil. Gammal kompis till mig och hela familjen. Så vi är ju familjevänner. Vi har inte träffats sen juli 21, tror jag. Det blev väldigt... Det var ett sjukt moment faktiskt. Så vi har inte sett varandra sen juli 21, för då flyttade de utomlands. Och under den tiden så var det ju också mitt under rådande pandemin, när det var som mest hetsigt. Så vi har ju inte kunnat åka och hälsa på. Och nu när vi är nere här i Spanien och bor hos Anna och Freddan, så har vi bara 20 minuter hit till Emil och Andrea. Hola, hola, varmt välkommen till Casa Heaton. Nu tar vi en liten rundtur. Hello! Hello! Hola! Hola! Buenos dias! Ja, men här bor vi. Ja. Här bor vi i Spanien. Funkar bra, va? Ja, det är trevligt. Ja, välkommen. Tack. Tack. Vi har ju satt sig innan, så det var ju inte så här awkward egentligen. Nej, men så här bor vi. Det är typ vardagsrummet tycker jag är nice med. Jag gillar verkligen hur det öppnar upp sig och att man har poolen i bakgrunden där utsidan. Värmer över hur det känns. Men det är också de här nivåskillnaderna. Det är mysigt faktiskt. Ja, alltså jag gillar verkligen stilen. Jag kan inte säga, jag gillar ju så här moderna hus. Ja. Min fru gillar ju sånt här och då blev det ju sånt här. Alltså, det är precis som vanligt. Det går inte att komma ifrån. Så badrum, hundarnas rum. Här får de ligga, de som är lite lugna. Här inne, här hittar du mig 99% av tiden. Du har ju lite större än, bodde ju i Nacka förut, Kummelnäs. Och jag har ju suttit där inne och gippat lite med dig också. Det är ju betydligt större här inne. Ja, det är det luftigare. Det är, ja, det är det. Absolut. Det är större det är fönster. Det är du har lite kylen ner också. Nej, jag har Nockokylen. Behöver lite mer leverans här, men... Det löser vi. Det fixar väl jag. Jag har faktiskt sparat in så att jag har lite koffein till godo idag, så att jag ska dricka en med det. Är det så? Ja. Hur många dricker de då? Ja, men det brukar bli två. Ja. Men spanska regler blir tre. Ja, men det är okej. När det är sånt här väder. Men jag vill gärna, jag har inte varit ute på baksidan. Nej. Så jag vill att vi går till baksidan. Då går vi och kikar. Det är kallt eller? Alltså det är svinkallt, jag badar inte just nu. Det är problematiken. Det är varmare nere hos Anna och Freddan. Har de varmare i det? De har två. De har en liten pool uppe på sin liksom altan, ja. Och den har de värmare i. Så ja. Den, där är 30 grader, så där ja. Hade du badat. Ja. Sen har de en stor pool liksom, som är för hela communityt. Ja. Och den är ju, alltså den poolen är kanske... 8 gånger så stor som den här och inte med värmare. Så den är kall. Ja, men alltså det går ju inte. Det är ju så, jag totalt vägrar. Barnen badar ju det här, men jag gör inte det. Den här lounge-delen är ju helt... Det här är sjukt att du har en till sida som inte är inredd med att du har möjlighet. Liksom. Det är mycket yta. Ja, det är det. Hur stor är tomten, vet du det? 2 500. Oh. Det var inte litet det. Nej, det är bra. Jag som är ute så mycket, du behöver ju det. Är det någonting du hade kunnat tänka dig, Linus? Det är... Man kan ju inte stå här och ljuga, så det är klart man hade kunnat göra. Bra gräsmatta här. Det är ju citronträd. Ja. Det är bara att gå och plocka. Inte bara det fanns avokado också tydligen. Du har ju varit här och skattat du. Nej, men Becka tog med sig ett par citroner. Efter fotograferingen, ja. Du kan säga det, Gubbe, för ni är från samma land. Va? Och kommer de ha med gränsbevakarna sen liksom när de står där. Men alltså, får man ens ta med sig det härifrån? Eller det är EU, jag har ingen koll. Men det låter ju orimligt att få resa med mat. Gubben, hur tycker du det ser ut här? Är det härligt att hälsa på? Blood, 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 limon och grape. Ja, vad ska du ha? Blood. Alltså, det är så jävla ful. Jag godkänner. Jag tar en likadan. Du då, Gubbe? Jag kan köra en grape. Jag visste det. Tack. Min gamla gnu. Jag förstår verkligen varför de har flyttat hit. Inget tvivel. Det finns ju dock en sak som jag och Emil är ju... Vi kommer ju väldigt bra överens, tycker väldigt likt om väldigt mycket. Eller hur? Ja. Ja, så jag inte står och ljuger. Men han hatar ju kyla, snö och is och sånt. Och ni som följer mig och min familj vet ju vart jag står i det. Jag gillar ju kontrasten av det alltså. Jag tycker att det var helt underbart att åka från ett snöfyllt, soligt Västernorrland ner hit nu. Det är liksom det omslaget, det är allt däremellan som är skit. 8 plus och grått liksom. Vem vill ha det? 9 minus och sol. Och ut och åka fri och åka höra ljudet av skridskostålet som går ner i isen. Vince, hur hamnar armbandet i poolen? Jag kastade ner den med lite bus. Med lite bus? Ja, det kan man säga. Inte så lite heller.
Men Linus, berätta, vad är det du har i handen? Vad kul att du frågar, Gibbe. Det är nämligen så att det här är Summer 2023 edition. Juicy Melba. Har du hunnit smaka? Persikosmak. Smak. Har du hunnit smaka? Hunnit smaka. Jag har hunnit smaka både en och två och tre. Pappa hämta. Nej. Pappa puss. Mm. Du får den. Pappa har den. Nocco. Du. Inget för barn. Tack. Det var den burken där. Kastar du den i marken, den höll på att gå sönder. Ja, man börjar ju bli lite varm i kläderna igen efter att ha varit i poolen. Det är väl det enda som har varit sämre än villan i Nacka som de bodde i, det är väl att den poolen var uppvärmd. Tyckte du det var varmt i poolen, moderkungen? Det var ett bra svar på det. Emil sitter och jobbar just nu och han sa att det var helt okej att komma in, så vi går in och crashar lite. Ja, om du står på så är du på. Tja! Tja! Kom in och filma lite här. Gör det! Det ser ut att streamar. Ja, går det bra då? Ja, det tycker jag. Ja. Lite från första kartan. Nu börjar han då. Känns det då? Ja, det är någon plats. Du, kolla keyboardet som var här för att vinna 1-0-5. Biceps Linus. Vem är det? Vem tror du? Nej, jag har ingen aning. Jag tror att det är du. Jag tror att det är du, vänner. Ja, kanske. Vad kul. Är det smattrar i chatten nu? Mm, och det, vi har den läggat ett tag. Det blir riktig banger sen ikväll. Astralis mot Navi. Den kommer bli galen. Det är roligt. Den kommer bli jävligt fint. Hur kör vi då, mina vänner? Hörrni, in, missa inte Twitch-picker och så åker vi. Jobbar vi in Rara Tom här då, tycker jag. Vad tycker du, Linus? Nej, han är en legend, en livslevande. Hit on the one and only. Vart med i gamet länge, ja? Det ska man gudarna ta. Det här känns helt sjukt alltså. Men det är ändå väldigt coolt att de bara växer i trädgården. Vad sjukt är det? Det är inte varje dag man ser ett citronträd. Nej, det ser gudarna veta. Det ser fint ut liksom. Ja, når du det? Ja, nu växer lite på. Nej, det ligger det på marken också. Spring vi. Ta marken. Ja. Då var vi klara med det här besöket nu, men vloggen tar inte slut för vi ses ju redan på måndag igen. Det gör vi. Så då ska vi hitta på något mer kul. Så att vi fortsätter. Så... Men tack så länge. Ja. Och alltså, att få ses igen. Sköt om nu. Det var så jävla kul. Sjukt alltså. Sköt om nu. Här har du han, farsan som kör 7-sits i bil. Vi är i Benal Madena nu, så vi har förflyttat oss lite. Vi ska på ett akvarium idag. Och egentligen skulle ju Emil och alla folk med, men gubben Hiton har lite ont i ryggen, så vi skänker en stark tanke. Och jag plockar med hans lilla dotter i alla fall, så att Vince och hon ska få en härlig dag tillsammans. Hur mår du då, Gibbe? Jag mår bra, tack. Du mår alltid bra, jäkla. Du har tjocktröja på dig. Ja, men vi startar dagen på... Ett varmt sätt. Ja, men exakt. Hallå. Jag är en sån kristna, det ska jag inte ens tänka. Så jag säger att det står toalett där. Så där, ni håller koll på de små och kissar. Jag tänker så att... Det blir vad det blir, så länge de klarar sig under vistelsen. Nu beställer vi mat i kitchen. Ja, Linus tror att han har låst in sig själv, så vi ska kolla. Jag vet inte, han vågar inte flytta upp dörren. Vi får se vad det här blir. Är det denna dörren eller? Ja, det är låst. Vad sa du? Fråga om de har på mig i kattan. Okej. Linus, min vän, har blivit inlåst. Jävlar då. Okej. Okay. Vänta. Vad är det som händer? Han har låst in sig själv i dörren. Nej, jag är inte låst in mig. Jag stängde dörren när vi är med. Okej. Vänta, Linus. Jag måste fråga dig som jobbar här inne. Ja, nej, men vi får väl bara gå in då. Vi kan inte vänta på dem här hela dagen. Vi sitter här i sving.
Vänta lite Linus, vänta. Sorry, the toilet is locked. My friend is inside, yes? Yeah, he's inside, he can't go out. I closed the toilet. Hur kändes det då? Det känns bra. Jag kände direkt att det var låst och jag ville inte ha sönder dörren. Det var därför jag ringde dig. För jag kände det här, okej, okay, det kan inte vara så här trögt alltså. Ah, ja, bra start på dagen i alla fall. Ja, verkligen. Kul att man vill komma ut. Kul att vara med. Håll med bröd. Det är sjukaste jag sett, va? Men vänta, pappa. Pippi! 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 Jag tror det här är det här ketchup. Ja. Och det här till henne. Ja, kolla vad vi ska få dricka då. Slush! Aj, aj, aj! Slush, mannen! Så ni vill få dricka slush! Juhu! Wow. Ja, jag vill inte ha senap. Pappa, kan du ta senapen? Ja, du kan bara lägga mig vid. Titta! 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 Titta, Livli! Ser du? Wow! Titta, Livli! Titta där! Kom igen. Ingen fara, det är bra. Där, Livli! Vad är det där uppe? Där! Det kan man fråga sig. Manny, you don't want to have a chip out past one. We need to go back for horse training. And next time. Next time, I promise. Take care, bro. Vem var det, Linus? Han undrar om vi skulle ut och köra båt. Var det någon gammal kompis? Ja, vi har hängt en del i när jag bodde i Göteborg. Ja. Ja, han stod på avenyn och tjatade om samma sak där. Fast in på nattklubb då. Oj. Du såg inte grejen eller? Han började på engelska. Yeah. Jag slöjde på spanska. Sen tog jag min spanska slut. Yeah. Då fick jag slöjde till engelska. Och sen avslutade jag på svenska. My friend. Och jag bara, amigo, que pasa? Alltså, han bara, bro, fist. Så vad tyckte du om akvariumet då? Ja, men det var väl ganska litet och så. Men rimlig aktivitet med barnen idag. Kul för dem. Ja. Det var mer kul att se hamnen här. Mm. Hur det ser ut och så. Väldigt byggnaderna fint. Är lite... Ja, men de är häftiga liksom. Ja. Det är coolt uppbyggt. Tillbaka i Marbella och vår vistelse i Spanien börjar närma sig sitt slut för den här gången. Nu blir jag utsmyckad här. Vi får passa på att... Tacka för den här gången och vi kommer väl tillbaka snart. Jag hoppas jag med. Inte till Spanien fast då. Du sa att nyss att det var till två år. Ja, men jag trodde du menar vlogg. Vi ses snart. Hej. Hej då.